Den allsvenska säsongen 2020 liknade inte någon annan. Vi är ett litet produktionsbolag som fick chansen att följa Sirius bakom kulisserna under slutet av säsongen. Första avsnittet handlar om den frustrerande hemmamatchen mot Kalmar i november. Och här är det inte mycket vi vet om det som komma skall. Spelare kommer att lämna laget. Nya talanger anländer och tränaren väljer att avbryta sitt kontrakt. Vi slås av att det är små marginaler mellan succé och fiasko. Det är starka karaktärer och personligheter och det händer spännande saker i en fotbollsklubb hela tiden. Ingen dag eller vecka är den andra lik. Det blir en turbulent höst. Följ med under några spännande veckor. Välkommen till Sirius inför tomma läktare. Ja, imorgon väntar ju Kalmar och vi har väl sagt mycket att vi ska satsa på att göra Sirius bästa säsong någonsin i Allsvenskan. Och det var ju tungt mot Djurgården. Vi gick på en mina men tycker det såg bättre ut mot AIK. Och nu vill vi ta lite revansch mot Kalmar sen matchen sist och vi tyckte att vi borde kunnat vinna. Men det blev inte så. Så att nu är vi väldigt laddade för att ta 3 poäng i den matchen och det blir också... Vår tränare är också lite extra taggad inför den. Så att vi kan ju utnyttja det också lite. Att vi har mycket ingångar. Vi har Henrik och vi har Adam som också har spelat i Kalmar innan. Så vi har mycket ingångar i Kalmar och känner till dem väldigt väl. Så att det kanske i bästa fall kan öka våra chanser att ordna en bra matchplan. Så, ja, vi ska vinna helt enkelt. Stämningen bland spelarna verkar vara på topp och inför matchen ligger laget på en 7:e plats i tabellen. Och det finns fortfarande en liten chans att hota om Europaplatserna. 2019, eller fjolåret, var ju ett år i CU som liksom präglades av rätt mycket turbulens. Där jag var ny, Mirza Jelicak som jag jobbade ihop med. Var ny i den rollen. Ola var ny gammal. Och vi hade en spelartrupp som var väldigt duktiga spelare men inte så benägna att göra något annat än de själva ville. Och det hade de kommit rätt långt på i Sirius. Men både Mesa och jag och Ola var sugna på att göra något annat. Men vi krockade lite i gruppen och nu lyckades vi hänga kvar, men det var långt ifrån på det sättet som jag ville jobba och som Ola ville jobba. Så då tog vi lite tuffa beslut, eller framförallt Ola, där vi verkligen ville förändra mentaliteten, också dynamiken i gruppen. Vi hade väldigt många äldre spelare som förväntade sig liksom att träningen, det bara gjorde man. Och sen spelade man match. Och vi ville inte ha den miljön, så... Det blev att jag fick huvudansvaret inför det här året och sen tog Ola, framförallt Ola, väldigt tuffa beslut i och med att vi gjorde avlåt så brutalt. Men vi valde att växla ur väldigt erfarna spelare, väldigt skickliga spelare, men som kanske var en del av sin karriär där vi inte trodde att vi kunde få ut mer av dem eller var de skadebenägna. Och det blev liksom riktmärket inför det här året. Sen har vi skojat om det. Vi har sagt liksom, det vi begär är att ni tvättar händerna och springer. Men Kalmar är ju väldigt pressade nu. De kämpar ju där nere och det är inte många matcher kvar nu. Så att vi kommer ju få möta ett lag som verkligen kommer hit för att försöka vinna. Och kanske stänga till det och göra det svårt för oss. Så vi kommer ju säkert bli... Vi hoppas att vi kommer kunna ha övertaget och spela den fotboll vi gjort de flesta matcherna under hela året och att det ska löna sig. Men och vi får ju tillbaka Steffo nu också som har avstängd mot AIK och hoppas kunna göra bra saker där. Men det kommer ju bli väldigt, väldigt tufft och svårt och vi spelade oavgjort sist. Men en svår match, men vi har en bra plan tycker jag, så att det borde kunna gå vår väg. Men det är ett väldigt speciellt år med corona och det har varit väldigt speciella förberedelser. Men när det blev som det blev och när pandemin slog till och vi förstod att det här kommer inte kunna vara som ett vanligt år. Då försökte vi hantera det
på bästa möjliga sätt, och det var väl med tydlighet. Och vi hade egentligen två krav, och det var tvätta händerna och spring. Och det är någonting vi har försökt följa under hela året. Vi alla har samma mål, och det är att IK Sirius ska vinna fotbollsmatcher och ta sig uppåt i tabellen och bli lite bättre för varenda dag. Och det tror vi att vi gör. Det kommer krävas ett hårt arbete för att göra det. Och det, ett hårt arbete, det är ingenting man gör på en dag, för det kan alla göra. Så att det, om det är hårt, då är det över tid, för det, då börjar det bli svårt. Så att det gäller för oss att fortsätta hålla lågan uppe även om det liksom börjar gå mot sitt slut. Så det är nu vi ska växla upp och se till att verkligen ta de där segrarna som kommer krävas för att göra Sirius bästa säsong någonsin. En cupfinal idag, så vilar vi lite till och sen mustar vi på i fyra till. Men ös på med allting vi har här och här. Då kan vi se vad de här ögonen känner att fan, vi börjar bli ett bra lag alltså. Kör vi! Så här i efterhand är det säkert fler än vi som undrar vad som egentligen var i rullning redan här. Vi är inne i november och utåt sett pratar Rydström om Sirius som ett långsiktigt projekt. Det här är verkligen 100% upp till oss, den här matchen och andra halvlek. Det är vi som har gjort dem dåliga, men det är också vi som bara plötsligt släpper in dem i matchen. För att vi slutar spela! För att vi inte är beredda på att bollen kommer och för att vi inte sätter press. Så har vi en fight där ute. Och då är det fina med det, det är att vi får möjligheten från sekund ett nu att fan visa vilket jävla lag vi är. Så defensivt. Ni måste jaga och sätta press. Så det är lugnt och fint, men aggressivt. Så ser vi till att det är mörkt. Kör vi mål! Suggis drömmål dömdes bort. Och istället för 3-1 till Sirius är Kalmar kvar i matchen och lyckas kvittera till 2-2. Trots ledning med 2-0 och större delen av bollinnehavet så slutar matchen 2-2. Och även om Sirius behåller sin sjunde plats i tabellen så känns Europa allt mer avlägset. Detta resultat kom sedan med stor sannolikhet att ha en inverkan på säsongens sista matcher. Kalmar är vi ju väldigt besvikna på. Vart det då 2-2 trots att vi egentligen mosar dem i 90 minuter. Men där hade vi liksom inte skickligheten över hela plan. Fan, vilken jävla snutet! Jag såg det om ursäkt. Åh! Det var väldigt väldigt.